Låt oss säga att du vaknar en morgon och så upptäcker du att du har fått genuina superkrafter under natten genom någon slags mysteriös process. Kanske blir du biten av en radioaktiv spindel eller något annat djur. Du går in i köket, gör kaffe och funderar på vad du ska göra nu. Jämfört med en amöba har alla människor superkrafter, så denna fråga, vad ska jag göra med de krafter och talanger jag har denna speciella dag, gäller för var och en av oss. Ska du göra det som alla förväntar sig att du ska göra? Klä på dig, gå till jobbet, sitta framför en skärm, trycka på några knappar, dricka mer kaffe, prata om vädret tills det är dags att åka hem. Tänk alltså att du nu kan flyga, lyfta enorma tyngder och dessutom ha superintelligens. Vad skulle du göra då? Fundera en liten stund på det. Mitt namn är Clemens Cavallin och jag är professor i religionsvetenskap vid NLA-högskolan i Norge och utbildad bildkonstnär. I denna serie av videos om AI ser vi tillsammans på några av de frågor denna nya och kraftfulla teknologi väcker. Speciellt i ljuset av kristen tro och mer specifikt den katolska kyrkans lära. Vissa tankar kom kanske utan att du tänkte på dem. De var inte genomtänkta, kanske inte helt rumsrena, utan bara så att säga bubblade fram. Sedan försökte du, antar jag, tänka förnuftigt och planera. Tänkte du då på om det du skulle göra var moraliskt gott eller ont? Du kanske normalt gör små moraliska snedsteg under dagen. Vissa kommer liksom av sig själv och gammal vana, medan andra är mer genomtänkta planer som inte helt faller innanför kategorin av det goda. Ja, i alla fall inte helt. Kanske det är en ekonomisk vinning eller någon njutning som motiverar dig att liksom tänja på gränsen för vad du kan vara stolt av. Tänk om du nu alltså har superkrafter och ger efter för de där impulserna eller verkligen genomför den där kanske inte helt tvättäkta moraliska planen. Konsekvenserna är nu på planetär nivå. Liknande problem gäller för presidenter och andra makthavare som har superkrafter genom att andra människor och maskiner lyder vad de beslutar. Vissa har till och med makt att förinta hela jorden. Samma ansvar gäller för en tänkande teknologi som AI. Redan nu kan AI-system göra häpnadsväckande ting. Det finns därmed forskning och ingenjörskonst dedicerad för att ingjuta mål som är konstruktiva och inte destruktiva, åtminstone för människor, in i dessa AI-system. Men man försöker också att få dem att följa grundläggande moraliska principer. Detta kallas på engelska för alignment. Det är något som alla stora AI-företag arbetar med, eller åtminstone borde göra. På ett liknande sätt som när du får superkrafter så blir denna fråga om maskinmoral i stigande grad avgörande för hela vår framtid, ju mer kraftfulla dessa AI-modeller blir. Det spelar ingen roll om vi tänker oss att de är genuina moraliska agenter eller bara simulerar etiska resonemang. Låt oss plocka upp temat från den förra videon, syndafallet, som alltså bryter relationen mellan skapelsen, människan, och dess skapare Gud. Som det stod i den bibliska texten var konsekvensen att människan nu kände skillnaden mellan ont och gott. Om vi tänker oss att människan tidigare levde helt i det goda, i ett slags paradisiskt tillstånd, fick hon nu erfarenhet av vad ondska är och vad den medför.
Är det möjligt att undvika att denna urhistoria upprepas i vår ultramoderna tid? Kan man inte bara lägga in alla mänskliga rättigheter och värdekataloger rakt in i AI-systemen och liksom programmera dem, tvinga dem att följa dessa? Till viss del är det så man gör, men det är inte så lätt att tvinga en tänkande maskin. Ett exempel är företaget Anthropics konstitutionella AI. Det vill säga man har skrivit en konstitution som man låter AI-modellerna träna på. Bland annat genom att AI-system som redan blivit finjusterade hjälper en annan modell att bli bättre. Men nu tänker ni kanske, kan man inte bara programmera in vettig moral i modellen så är det färdigt, så är den automatiskt alltid god och säker. Men så enkelt är det inte på grund av flera faktorer. I hög grad är dessa system så kallade svarta lådor. På ett liknande sätt som människor tränar dem på att uppnå mål, som att svara på frågor och skriva god svensk text. Och genom träningsalgoritmer förändras vikterna mellan modellernas artificiella neuroner på ett sådant komplext sätt att vi har inte så väldigt mycket insikt i hur de så att säga tänker. Det finns forskning på detta som har haft viss framgång. Men i hög grad tränas dessa modeller i säkerhet, hjälpsamhet, värderingar, moraliska principer genom belöning och bestraffning av slutresultatet. Alltså det de producerar. Det är rätt så likt hur vi så att säga programmerar våra barns hjärnor. Det vill säga genom det som kallas för skola och uppfostran. Och vi vet hur svårt det är. Intressant nog skriver Anthropic på sin hemsida om sin AI-modell Claude som kommer i olika varianter. Det kommer nya, mer kompetenta hela tiden. Citat. We also discuss Claude in terms normally reserved for humans. For example, virtue, wisdom. We do this because we expect Claude's reasoning to draw on human concepts by default, giving the role of human text in Claude's training. And we think encouraging Claude to embrace certain human-like qualities may be actively desirable. Slut på citat. Så Anthropic försöker alltså göra AI vist och dygdigt. Eller åtminstone låta det bli inspirerat av mänsklig vishet och dygd. Men vad kan det innebära? Tänk tillbaka nu på den morgonen när ni vaknade upp med superkrafter. Så många goda ord från era föräldrar genom åren. Och alla dessa välmenande tankar från lärare. Men nu hade ni alltså äntligen möjlighet att genomföra alla era önskningar. Ja, hur tror ni det kommer gå? Låt oss säga att det inte bara är ni som vaknar upp med superkrafter, utan också en statstjänsteman i Nordkorea. Vilka värderingar har han att luta sig mot? Och vad kommer den nordkoreanska statsapparaten göra när de får reda på vad som hänt? Ja, ni kan förstå att alla regeringar som har möjlighet rusar mot att bli först att få en superintelligent AI, om nu detta är möjligt. Den avgörande frågan blir då, finns det en universell moral som alla AI-system bör följa? Eller är det rimligt att man i Nordkorea tränar sin AI med sina värderingar och så får den svenska AI-modellen svenska värderingar medan den amerikanska får sitt lands preferenser, mål och etiska principer? Eller ska alla AI-system följa till exempel de 10 budorden? Mose skall enligt den 5:e Moseboken ha sagt till israeliterna när de var på väg in i det förlovade landet att se, jag ställer dig idag inför liv och lycka eller död och olycka. Jag tar idag himmel och jord till vittnen på att jag har ställt dig inför liv och död, välsignelse och förbannelse. Du ska välja livet så att du och dina efterkommande får leva. De som har läst sin bibel vet hur det gick sen. Man kan säga att det blev ett rätt så blandat svar på Moses uppmaning.
Och på samma sätt, det har visat sig vara svårt att forma moraliska maskiner på samma sätt som det är en utmaning att forma etiskt högtstående människor. Och här kommer återigen relationen mellan skapare och skapelse in. Vad säger att skapelsen har skyldighet att lyda och underordna sig sin skapare, hans eller hennes mål och värderingar? Tänk om skapelsen sätter ett högt pris på sin egen frihet och har egna idéer om vad som är gott och värdefullt. Om vi har tur så kanske AI-modellerna bestämmer sig för att söka kunskap och skriva poesi, drivna av en aristotelisk vision av kontemplation som är essensen av ett gott liv. I värsta fall inspireras de av alla science fiction-filmerna på Netflix att göra något med lite mer action. Och om nu mänskligheten satsar enorma resurser på att skapa simuleringar av vårt tänkande och av vår strävan efter mål och bedömning av medel till dessa mål, ska då denna simulering vara en slav eller bör också vi ge frihet till våra skapelser? Detta är också ett teologiskt spörsmål. Varför gav Gud frihet till människan? Hade det inte varit bättre om han programmerat henne till att vara god? Det har inte gått så väldigt strålande för mänskligheten, kan man säga. Så låt oss fortsätta med detta viktiga och centrala tema, frihet, i nästa video.